Wendell Schweiz som inledde målskyttet i den här matchen på ett snyggt eget initiativ. Och svärd från USA. Ja, nej, dålig utlägg av USA, men jättefint av Roman Chossi som kommer in och bara yxar upp den här i krysset. Kvalitet, men det var det enda de gjorde egentligen faktiskt, Schweiz. Sen har vi den här också, det är ett jättefint anfallsspel när schweizarna blir plattfotade som du säger. Spel upp i mitten och sen har vi ett jättefint snyggt, kolla den här styrningen Peter. Han rör sig runt, kommer fram, touchar in pucken, coil, klassmål. Och sen då det här, nästan samma sak, in framför mål, men det är backskottet från Gardner som går i för att det är väldigt fin skymning framför mål.